Tjena, ska prata lite kort om brott på försöksnivå. Normalt sett är det ju så för att man ska kunna dömas till ansvar för en kriminaliserad gärning, alltså ett brott, så måste man ha uppfyllt brottets samtliga rekvisit. Vi har ju pratat om rekvisit tidigare, att det betyder liksom brottets olika beståndsdelar. Och då är det ju liksom, om vi tar mord till exempel, så finns det ju egentligen bara ett objektivt rekvisit, och det är den som berövar annan livet, alltså att beröva någon livet, att döda någon. Det är då det objektiva rekvisitet som måste vara uppfyllt för att man ska kunna dömas för mord. Om det är så att jag försöker uppnå en viss effekt i det här fallet, eftersom det handlar om ett rekvisit som innebär att det uppstår en viss effekt. Att jag försöker uppnå effekten död hos den som jag utsätter för en viss gärning då, men jag misslyckas. Då kan jag ändå under vissa förutsättningar då dömas för brottet. Men då inte som ett fullbordat brott, utan som ett försöksstadie till brottet. Vi tittar lite grann på det här, och det här känner vi ju egentligen till, för vi har ju alla hört talas om till exempel mordförsök. Och det finns fler bestämmelser än det här. Det här är en liten förenklad variant som jag tar nu. Det här är redan sagt då att du kan, om du försöker begå ett brott men du lyckas inte, så kan du alltså dömas för det ändå. Det som jag vill att ni ska lära er, och det är ganska viktigt faktiskt, det är att alla brott är inte brott på försöksstadiet, utan vissa brott måste du ha fullbordat för att kunna få något straff för. Men till exempel mord är ju ett sånt brott som vi känner till att man kan dömas för på försöksnivå. I varje kapitel i brottsbalken eller annan lag som innehåller brott finns det en paragraf som förklarar vilka brott i det här kapitlet är straffbara på försöksnivå. Och det brukar vara mot slutet av de här kapitlerna. Jag tänkte vi ska titta lite grann på 3:e och 8:e kapitlet, kanske i alla fall i brottsbalk här. Om vi börjar med 3:e kapitlet, så såg ni där att vi hittar den paragrafen i 3:11, alltså 3:e kapitlets 11:e paragraf. Där står det, för försök eller förberedelse till, och så räknas de brotten upp som man kan dömas till ansvar för på försöksnivå då. Mord, dråp, barnadråp eller sådan misshandel som inte är ringa. Här kan man då stanna upp och så tänker man sig då att om jag försöker begå brottet ringa misshandel, jag försöker slå någon med öppen handflata, min intention är att det ska göra lite ont men lite övergående, kanske en lätt rodnad, inget allvarligare. Typiskt sett kanske ringa misshandel. Då är det så att ringa misshandel finns inte med här, utan här räknar man upp sådan misshandel som inte är ringa. Kan man då dömas för på försöksnivå. Så alla som ska kunna vara straffbara på försöksnivå måste räknas upp här. Om vi tar ett annat för er känt kapitel, nämligen 8:e kapitlet, så finns det 8:12 bestämmelser då om försök. För försök, förberedelse pratar jag om i andra delar, men just nu fokuserar vi bara på försöket. För försök till, och så räknas det upp då, stöld, grov stöld, inbrottsstöld och så vidare. Här kan vi också då titta och se att ringa stöld, 8:2, finns inte med här, utan även här så startar då brottet på normalgraden för att det ska vara straffbart på försöksnivå. Så att går du in på ICA, du ska inte göra det här ändå, på ICA och stoppa på dig en kexchoklad i fickan med intentionen att du ska begå brottet ringa stöld genom att gå ut med den här utan att betala, men så blir du ertappad inne i butiken innan du har gått ut. Då har du inte fullbordat brottet, och därför så har du inte begått brottet ringa stöld. Och eftersom ringa stöld inte är ett brott på försöksstadiet, så kan du inte heller dömas för försök till ringa stöld. Ja, men jag tror väl att det är typ vad det är som jag tänkte säga om försök. Så leta efter en paragraf i respektive kapitel där brottet finns som innehåller en uppräkning av vilka brott som är brott på försöksstadie. Det som krävs för att man ska dömas för försök, det är att man har påbörjat handlingen men misslyckats med att fullfölja den av någon anledning då. Kan tilläggas också att det måste faktiskt finnas en verklig risk för att brottet faktiskt skulle fullbordas. Om jag försöker mörda någon med en, ja,
jag skjuter dem med en vattenpistol. Ja, det är inte, liksom, det finns ju ingen verklig risk för att den människan ska dö av det. Så då kan jag inte dömas för försök till mord. Trots att jag faktiskt, min intention var att skjuta och döda med den här vattenpistolen. Bra, det var det om försök.